Joel Lundqvist. Välte inte Kreikiren, nästan sargen. Och så kommer den möjligheten! 1-0 Frölunda, Patrik Karlsson! Med Patrik Karlsson mot två Linköpingsspelare. Friberg skjuter utsida buren. Friberg skjuter bäcken utanför målet. Det delar Folin ut. Boom, säger det ofta. Och så får man känna hur isen är spolad. Här är Filip Johansson. Passningen är bra. Mursak sätter fart. Tar med sig Isak Bård. Isak Bård! Marcus Högberg! När Frölunda återvinner pucken igen den här gången, Isak Bård. Oj! Där får han Fantenberg mot sig. Och får känna på hur det känns att möta de tunga spelarna. De rutinerade rävarna. Han satt som ett frimärke. Och han satt vågrätt upp i sargen. När Fantenberg sa att välkommen till SHL. Linköping fulltaligt nu när Lars lämnar den för Filip Johansson. Skottet utanför och returen gånger två. Marcus Högberg. Men istället kommer den pucken upp för Brock Little, Brock Little, Brock Little! Oj, så han behandlar pucken mjukt, fint, känsligt. Här Tom Nilsson, bra gjort av honom. Louis Eriksson har pucken, lämnar för Joel Lundqvist. Joel Lundqvist, och då tar det klang i bortre stolpen. Bästa målskytten Brock Little, inte med Tyretti. Och det är en jätteräddning utav Lasse Johansson, Tyretti 39. Alltså det är nog trötta Frölundaspelare, kan Linköping utnyttja det? För nu är det mindre än minuter kvar, då kommer den passningen som i alla fall får förflyttning på Lasse Johansson. Spel i den här spelformen utan insläpp mål. Bystedt här, Bystedt, Bystedt, Vera Bystedt. In mot Strandberg. Och 9 är friläge, Mursak och Högberg. Ny utvisning för Linköping. Swell. Frölunda håller Linköping ut efter sargerna. Kan det hända någonting? När Russell vänder på det. Oj, vilken passning! Russell! Kristoffer En! Som med direktträffen kvitterade ett lika. Andra skottet på mål för Linköping. Frölunda 0 i den tredje perioden. Här är det Jakob Nilsson. Jakob Nilsson! Oj, vilken handledare! Frölunda med snabb replik! Jakob Nilsson! Sänk tillbaka in i situationen. Frölunda får ut en halv minut kvar. Och så är det... Men Jesus! En trött Fantenberg tappar pucken. Niklas Lasu säger morsning och goodbye. Nu firar man advent i Skandinavium. Långt inne. Det blev 1-1 från Kristoffer En. Frölunda replikerade omedelbart.